Tjena som vanligt, Terrios igen och vi är tillbaka med min Let's Play. Och jag håller på då. Nej. Oh shit. Snälla säg att jag får göra någonting. Nej. Kom igen, upp på hästen. Kom igen. Bli kär i mig. Snälla. Nej, vad fan, nej. Fan, hästen. Det är viktigt. Åh nej, jag vill inte dö. Jag vill fuska och göra det idag, men alltså seriöst, vad fan vill jag? Åh, crap. Sorry. Nej, jag hinner inte. Time set 0. Haha, öppet land. Hello sheets. Oh shit, okej. Time set 0. Okej, där allihopa. Där. Det här är bullshit, varför dör de inte? Brinn zombies. Brinn. Det är dag, what the fuck. Toggle downfall. Sorry för att jag fuskar, men jag vill inte dö. Åh nej, nej! Tack regn. Brinn, tack. Brinn, dö. Medan ni är heta, så. Åh, den här hästen är min favorit. Jag gillar såna hästar. Du, går inte mot zombiesna, vad fan den gör. Okej, nu dör de. Fast den här hästen var finare. Den hänger jävla skägg. Bli kär i mig. Jag känns att han inte gillar mig. Åh, nu älskar han mig. Va? Det kommer i hjärtan. Hallå? Är han min? Ja, jag tror han är min. Yep. Like a boss. Jag ska bara sätta på större event lite. Så ja. Nu ska vi rida hem. För ett awesome. What you gonna do? Oh! Jag kommer behöva putta hästen över det här vattnet. Eller kan man rida här? Ja. Så ja. Jag gillar att hoppa med hästar, de hoppar så jäkla högt. Bullshit. Varför är ni så tjocka och breda hästar? Jag tillåter inte det. Det är min värld. Kom igenom. Wow! Upp på träden. Och flyg. Sen ska jag skaffa armor åt han. Fast det går inte att crafta det, tror jag. Jag tror man måste hitta det.
Komsi, komsi. Är det här min skog? Ja! Jag tror det. Åh, hej vatten. Jag är hyper. Eller hästen är hyper. Ta det chill. Ta det chill va? Och jäklar han var flög upp för det där berget. Like a boss. Bengt Bertilsson. Hur ska vi komma upp här då? Berg. Men hästar är typ bergsklättrare i Minecraft, så det är chill. Vad var det jag sa? Där är mitt hus. Ifall jag någonsin vill ha fler hästar så vet vi vart det finns. Men hur gör man de här? Okej. Så jag har kollat runt lite. Man behöver till en slime balls för att göra det. Så jag rider med hästen till swamp och skaffar slime ball. Fast jag klipper bort det så ni inte behöver se det. Så vi ses snart. Hejdå. Så. Så ja. Nu har vi en slemboll. På. Så ja. Och så behöver vi fence. Eller just det, man gör... Sticks. Offense. No. Häst. Så. Hur gör man hörblock? Jag vet inte. Kommer han verkligen överleva här? Attackera mobs honom, jag vet inte. Jag är level 5. Jag ska fixa... ett... iron sword. Och... en chestplate. Jag vet inte riktigt vad jag ska göra. Vi kan... vi kan fortsätta på huset. Så ja, vi behöver mer sand. Jag ska bara sova. Ja. Ja. Har vi någon pickaxe? Okej, bra.
Så. Så. Och så. Okej. Kommer en häst. Vi tar av den där. Mot öknen. Aj! Ibland är det så här svårt att hitta någon väg för hästen, för den är så bred. Även fast den bara är ett block bred egentligen så tar den upp två block. Tja. Hur mår du? Nej! Okej. Du ska stanna här. Tjockis! Här. Så. Vad ska han heta? Vi döper han till Lasse. Lasse Knutsson. Jep. Så ja. Och just det. Om ni vill att jag ska göra en annan serie så kommentera vilken serie jag ska göra. För jag har inte så många idéer. Jag är inte särskilt kreativ av mig. Men ja, ni kanske är det. Så ni kan skriva vad ni vill att jag ska spela eller annan serie eller något sånt. Så kanske jag gör det. Annat än bara den här Let's Playen. För om ni inte gillar Let's Playen, då liksom, då är det ingen idé att lägga ut så här många. Ja. Tror inte den där sanden räcker ändå. Vi tar slut på den här spaden. Orkar inte komma tillbaka hit igen. Det är typ 50 block, jag orkar inte. Det är för långt. Och jag funderar på att göra en HGM-subs snart. För jättemånga frågor om det när jag träffar subs på HG. För jag teamar nästan aldrig med subs och så frågar de när jag ska göra en HGM-subs. Så att de kan spela med mig. Oj, jäklar, jag får glömma Lasse. Lasse. Kom nu. Det var hans stolpe, så ifall vi kommer tillbaka hit så får han... Inte kaktusen. Hopp i dig! Jag älskar hästar. Inte i verkligheten däremot. Vart mitt hus? Där är det säkert. Nej! Sluta dö. Det är omoget. Och olagligt för den delen.
Vart är mitt hus? Nu är ganska dålig. Sprang jag, ärligt talat, jag sprang verkligen förbi det. Oh my god. Så. Nu kan vi fortsätta på huset. Fast vi behöver grilla lite också. Ta en stack. Medan den grillar så kan vi gå ut och hugga trä som vanligt, som alla älskar att titta på. Tja! Så ja. What the f... Aha. Såg ut som tråden och pelaren var borta. De här trådarna är faktiskt asvåra att få. Eller inte om man bor i ett swamp. Det var inte så svårt. Kommer du ihåg när slimes var det mest sällsynta i hela Minecraft? Det var faktiskt roligare då. För det var inte så himla lätt att få typ så här, ja, slimeballs. Hade man något att leta efter när man minade. Och så blev man asglad när man hittade det. Nu finns de överallt i swamps. Ja. Så min elskoter kommer om 4 dagar. Kommer fett kul. Där. Nu har vi mycket glas och sand. Det är perfekt. Man ska ha så här som man inte ser logsen. Det blir fult. Ja. Så här börjar redan bli natt. Det går helt sandslöt fort. Jag tror inte varför. Sen blir han packåsna. De är mer sällsynt än hästar. Så det blir kul att leta efter. Ja. Tack, lag. Jag älskar dig. Om ni undrar så ska det här vara min trappa för evigt. Ja, så ni vet. Nej.
Okej. Vi tar ner den och så gör vi stegar vid kanten av väggarna. Har vi några sticks? Ja, oh, nej tack. Eller bara i mitten. Så. Okej, så då är första våningen klar. Eller, nej, det är ju inte alls det. Skit. Jep, den är inte klar. Vi tar den här spaden. Jag tycker vi ska ha sandstone som golv. Oj, du kan sluta nu. Slösa min sand. Och om ni undrar varför vissa klipp är så korta, typ så 10 minuter bara. Det är för att det tar skit lång tid att rendera klipp. Alltså, överdrivet lång tid. Ja, den där sängen känner för att ha lite swag. Så jag låter den ha det. Okej, nu har vi lite sandstone. Okej, det var ett skelett där. Hej då. Okej. Kom ut med bro. Kom ut med. Nu blir jag gå in. Och sova. Okej. Så. Wait, what? Varför inte du någon innepelare för? Vilken rad där? Ska vi börja med takvåningen? Okej. Vi kommer behöva ha så mycket mer trä. Men, ja. Vi har den där, så. Ja, så räcker det inte. Det förvånade mig inte särskilt mycket. Jag tycker vi ska... Kan vi göra så här? Jep. Så kommer man upp på taket. Spindeln. Jag gillar att spindlarna är så här schyssta på dagen. Fast inte om man slår dem. Det är level 7. Jag vill enchanta någonting. Men jag får inte för mamma. Hon ser det för våldsamt.
jävlar. Okej, så. Okej. Jag tror inte den här axeln ens kommer räcka för allt trä jag behöver. Det där trädet är lite i vägen för mitt hus. Eller är det bara jag som tycker det? Åh, vilken fin utsikt på de här löven. Jo, så vackert. Nej, just det, jag ska ju vara här. Watcha. Ja, just det. Jag kommer behöva stone bricks och sånt. Och ja, massa. Och så kommer behöva wooden stairs för taket. Kom igen. Kom igen. Nej. Jag vägrar. Jag vägrar. Men i alla fall. Tack för att du kollade på den här videon. Du får ha det så bra. Så ses vi nästa. Och då hoppas vi att taket blir klart. Och sen måste jag bara lägga till lite dekorationer på väggarna och sånt. Och sen är huset klart. Så vi ses nästa video. Ni får ha det så bra och hejdå.